Hallå, hallå! Rickus här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft. Jag har fan ingenting kvar. Fy fan, vilken förlust det var. Alltså all vår enchanting, vår grymma pickaxe som var liksom just maxlevlad. Efficiency 5, Mending, Unbreaking 3 och Fortune 3. Det var liksom, det var den bästa pickaxe man kunde ha. Allt borta. Men, vi ska försöka få tillbaka detta. Och en sak vi behöver då, det är ju XP. För just nu kan vi inte enchanta för 5 öre. Så, jag tänkte att vad vi skulle göra idag är att bygga typ en XP-farm. Right? För vi har... Vi hittade ju monster spawners där nere. Så frågan är om vi inte kan använda dem för att bygga en XP-farm. Eller i alla fall en av dem. Jag antar att de inte var tillräckligt nära varandra för att man skulle kunna använda båda. Men vi gör lite facklor. Och så sticker vi ner och kollar om vi kan göra något med dem. Och så tar man det här hållet, vänster. Right. Och så är de här borta någonstans. Vill jag minnas. Här uppe var det inte ännu. Här, jajamän, här är det ju. All right. Det första jag ska göra är faktiskt att ta en thumbnail screenshot. Kolla. Process live liksom. Kan ni se hur detta går till? Där kanske. Får se om den makar det till the final thing. Men okej, okay, så vad vi ska göra nu. Den här kan spåna i... 9 gånger 9 gånger 3 från den själva. Så det blir dit. Och grejen är att den spånar bättre ju fler av de här blocken som är tillgängliga. Om jag har förstått det rätt så den här försöker alltid spåna 4 zombies. Men anledningen att den ofta bara spånar 2 eller 1 liksom, det är för att de andra blocken är blockerade. Så man kan göra detta mer öppet så borde den spåna oftare. All right. Så nu borde det vara 9 på diagonalen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nej men kolla. All right. Och så tar vi bort det nedre lagret också. Så får vi ett 9 gånger 9 gånger 3 rum. Eller 9 gånger 3 gånger 9 om man vill så. All right. Kan blockera av detta. Och även här uppe. What the fuck? Det är gravel. Wow. Så tack vare att man sätter underifrån så faller det inte ner. Hade jag till exempel tagit bort detta blocket, så hade allting trillat ner. Så. Jag tänker att vi vill göra en ladder upp till ytan härifrån. Vilket är en jävla bit. Men, eller inte en ladder, en trappa med det. Och det är ju lite synd att det är så väldigt långt, men vi vill ju kunna ta oss hit lättare än som vi gjorde nu. Och vår pickaxe håller redan på att ta slut, vi har knappt grävt med den. Jag är så jävla bortskämd med en chans. Diamond picks är fan värdelösa utan en chans. Back in the day hade vi ju inte en chans liksom. Då var detta allt man fick. Hey, I'm a dolphin, I'm digging a staircase. Diggy, diggy staircase. I'm digging a staircase. Dwarf staircase. Digging, digging staircase. Digging, digging staircase. I am a dwarf.
I am a diggin staircase. Så jävla dumt. Oj, är vi nere under vattnet nu? Japp. Och det är en vattentäckt grotta. Nej. Men här känner jag igen mig. Wow. Jag var bombsäker på att vi var på den andra sidan huset. Hela tiden. Jag har alltid trott att vi var där borta. Men det är bara jag som har dåligt lokalsinne. Den där grottan som vi går ner i, den går tydligen i lite cirklar. Mer än vad jag trodde. Kan man sova? Nej, jag måste. Jag tänker att vi... Den här pickaxen är ju körd. Vi gör en ny. Så tar vi de få levlar vi har. Och enchantar den. Om vi bara kan få liksom efficiency 1 så är det värt... Okej, okay. Så den här vägen vi gjorde här då, den får vi på något sätt komma upp ur vattnet. Här går den upp. Jag tänker att vi sätter ut lite blocks så här. Det här vill man förstås göra i cobblestone som är lättare att gräva. Så någonting. Så nu borde det bli så att om vi bara gräver bort det här så är det fritt fram. Ja, vi missade det med ett block. Men vet ni vad? Det är nästan lika bra. För vi ska ändå göra den här högre så att man inte slår i huvudet. Sen tänker jag att den här i framtiden kommer vara 3 bred. Så vi kan lika gärna passa på att bygga riktiga väggar nu. All right. Så nu borde man kunna ta bort allt detta också. Nu ska vi då sätta lite trappor här, för det här är ett fruktansvärt tråkigt sätt att ta sig upp och ner på. Och sen borde vi kunna börja bygga mobspawnen. Nej! Haja! Åh, oh, nej, jag tror att jag kunde ha gjort det längre så. Okej. Okay. Då kan vi äntligen röra oss upp och ner. Och då ska vi röra oss upp till att börja med. Vi ska hämta vatten. Då tror jag att vi vill ha 2 hinkar för det så att vi kan skapa en infinite pool där nere. Där har vi en hink och där har vi en. Nice. Och så tänker jag att vi bara gör en vanlig jävla funnel. Så okej, okay, så först vill vi ha en infinite source. Kan vi göra här. Och så har vi en där och en där. En där och en där. Och de går alla till mitten. Sen tänker jag att vi vill ha ett 3x3 shaft ner därifrån. Så om vi gör en
workbench. Så vi kommer behöva blocka av en del av vattnet så att inte det rinner ner. Och det gör vi förstås med skyltar. Sådär typ. Och den här ska ju ner egentligen 24 block. Men jag, eller 23 kanske. Men jag har inte riktigt tillräckligt med space. För vad som händer här nere är ju att det kommer bedrock. Och då är det ju, då är vi fast liksom. Så vi får se hur lång den blir. Men förhoppningsvis blir den tillräckligt lång för att inte zombiesarna ska ha hur mycket HP som helst kvar. Här har vi bedrock, okej. Okay. Oh, och diamant. Ja, vi får ju gräva bort dem, även om vi inte har fortune ännu. För vi ska göra ett rum här. All right. Så jag tänker att vi kan sätta ut sådana. Då behöver inte vi ha dem här. Och så har vi bara att den här syns från ett håll, vilket är detta hållet. Så kanske. Och så ska vi ha någon typ av väg upp till den övre biten. Så jag tror att det är bara en vanlig trappa. Alright. Starting to look good, så att säga. Kan man gå ner här, så kommer man till Killing Chambern. Som än så länge inte har några hoppers eller någonting, men det tänker jag att vi kan lösa i framtiden om vi skulle vilja ha zombie loot. Men vad vi ska göra nu, när vi sätter ut den så slipper det läcka ut vatten. Ska vi bara ta bort facklorna här inne. Och se om den funkar. Okej, de spånar ju här i alla fall. Vi kanske måste ha en sån här istället för att kunna plocka upp XP:n. Den har jag helst på andra sidan. Här är ju trappan, så det blir lite konstigt. Om vi här har en liten sidestep. Så kan vi plocka upp XP där. Och den här kan ju hålla då 25 zombies för varje block innan de börjar klämpa ihop. Så 9 gånger 25, det är ungefär 250 zombies. Eller sånt där. 225 zombies kan den här hålla. Det är väl ganska mycket XP, tänker jag. Så ja. Coolt. Kan vi ju fixa till den här med lite glas och sånt där också. Och vi kan även fixa en rimligare väg. Så man slipper simma och blöta ner fötterna när man ska till den. Har vi något glas eller? Vi har magentaglas. Men det är... Jag backar det alltså, varför inte? Hur gör vi den här vägen då? Man skulle kunna tänka sig att den går bort hit och går upp här. Så, helt enkelt.
Jag tänker mig att något sånt här kan bli lite snyggt. Att det är lite så här templigt med deep slate och sådär. Och då får man också ha ganska tjocka staket liksom. För att få det lite så här häftigt liksom. Ser du som har det på väg mot ett sacrifice och jävla blotställe liksom. Vilket man typ är. All right. Nu går den rakt in i farmen, men kolla, nu kan man gå åt det hållet. Så om vi nu går ner så ser det ut så här. Och så går man ner här. Här kanske vi ska ha facklor. Det var väldigt mörkt här. Där, där. Där och där kanske. Okej, så här kan vi ju ha ett sånt här litet fönster, tänker jag. Så man kan kolla hur det går till där inne. Hoppas att den inte blockar några spawn points nu. Det kanske är bäst att inte ha några fönster här. Den verkar ju bli sämre på att spåna då. Men här nere borde det ju vara ganska nice att ha typ här. Kolla! Jävla slakteriet, va? Rena rava slakteriet, va? Ironspade. En liten järnbit. Om jag dumpar av lite grejer här så kanske jag kan plocka upp några av de här grejerna. Ja, men ska vi passa på att fixa ett hoppersystem där också, eller? Vi har ju lite tid kvar på avsnittet, tänker jag, och vi kan säkert sätta ett hoppersystem där. Vi har väl järn nog för att det ska räcka, tänker jag. Så, då kan vi ta bort de här och ersätta med hoppers. Och typ sätta en kista här. Och en här. Coolt, kolla vad perfekt detta blir med att det är bedrock här. Och så kan man sätta kistorna så. Ja. Så. Och sen är det bara att fylla ut detta med hoppers. Jag är lite osäker på hur detta funkar. Kan de här spåna små zombies? Det kan de, va? Så vi får egentligen blocka av den också. På typ det viset. All right! Så nu om vi dödar de här så borde allt de har droppas in i kistorna. Och vi tar XP:n. Perfa! Men då gör jag så här. Att nu kan jag stå AFK här. Och få massa XP. Och det tänker jag göra. Men det vill inte folk kolla på. Låt mig veta om jag ska ladda upp en uncut edition när jag bara står här. Så kan ni sitta och kolla på det i en halvtimme liksom. Men om ni inte vill det, utan är nöjda nu, så kan ni
prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!